68. 68. 68. Veliko, malo. Stor, liten. Stor, liten. Veliko i malo. Stor och liten. Stor och liten. Slon je velik. Elefanten är stor. Elefanten är stor. Miš je malen. Musen är liten. Musen är liten. Tamno i svjetlo. Mörk och ljus. Mörk och ljus. Noć je tamna. Natten är mörk. Natten är mörk. Dan je svjetao. Dagen är ljus. Dagen är ljus. Staro i mlado. Gammal och ung. Gammal och ung. Naš djed je jako star. Vår farfar, morfar är mycket gammal. Vår farfar är mycket gammal. Prije 70 godina je još bio mlad. För 70 år sedan var han ännu ung. För 70 år sedan var han ännu ung. Lijepo i ružno. Vacker och ful. Vacker och ful. Leptir je lijep. Fjärilen är vacker. Fjärilen är vacker. Pauk je ružan. Spindeln är ful. Spindeln är ful. Debelo i mršavo. Tjock och smal. Tjock och smal. Žena od 100 kilograma je debela. En kvinna på 100 kilo är tjock. En kvinna på 100 kilo är tjock. Muškarac od 50 kilograma je mršav. En man på 50 kilo är smal. En man på 50 kilo är smal. Skupo i jeftino. Dyr och billig. Dyr och billig. Auto je skup. Bilen är dyr. Bilen är dyr. Novine su jeftine. Tidningen är billig. Tidningen är billig.